Hej, vi heter Joakim och Lena och jobbar på biståndsorganisationen Diakonia. Precis som ni så ser vi varje dag i nyhetsflödet hur den fruktansvärda situationen i Gaza förvärras dag för dag. Jag var i Gaza bara ett par dagar innan kriget började. Och nästan varje dag så har jag kontakt med kollegor som fortfarande är på plats. De är vid liv, men de känner sig inte levande. När jag var där så träffade jag många barn som är med i vårt barnboksprojekt. Den här teckningen fick jag av en liten kille som heter Sheith. Han drömde om att bo i ett tryggt och stabilt hus som inte kunde förstöras av bomber. Jag kan inte ens föreställa mig hur han mår idag. Jag har inte lyckats få någon information om Sheith. Jag vet inte ens om han är vid liv. Just nu är psykosocialt stöd till barnen viktigare än någonsin. Men vi försöker också nå de mest utsatta med mat och kläder. Som ni vet är det svårt att få in hjälp i Gaza, men vi har samarbetsorganisationer som når fram. Gemensamt för de människorna jag träffar i Gaza, inom människorättsorganisationer, inom kyrkor eller bland ungdomar som vi jobbar med, är hur modiga de är och samtidigt hur de känner sig pressade från alla håll. Dina pengar gör nytta. Tack för ditt stöd. Det betyder mycket för människorna i Gaza.